Välkommen till Martinus Institut i Köpenhamn och det 10:e temasamtalet. Det här samtalet ska handla om samvetet och utvecklingen av ödmjukhet. Jag heter Lars Palerius och bredvid mig sitter Solveig Lankilde. Samvete, dåligt samvete Solveig. Det är få saker som kan plåga en människa så mycket. Precis. Vi har nog legat vaken många timmar. På nätterna, då och då. Det har vi gjort. Och då är det intressant att höra hur positivt Martinus pratar om också dåligt samvete. Vad är samvetet? Mm. Samvetskval. För det pekar faktiskt på att vi har något ljust inom oss. Mm. Något, han kallar det en ljusstod faktiskt. Ja. Och på det sättet så kan man säga att denna ljusstod är egentligen en ledstjärna för oss. Där har vi vår moral och det vi längtar efter, att vara på det sättet. Mm. Jag tänker ofta när man sitter där och gråter till film när man ser godhet. Mm. Jag vet inte om du känner igen det, men jag... Jo, jag tycker väldigt mycket om det här när människor liksom har lyckats förverkliga i olika svåra utmaningar. Ändå stå upp för det goda. Ja, och liksom... Precis. Haft kurage att genomföra, det tycker jag är väldigt spännande. Och varför blir vi rörda? Ja. Jag tror det är en djup inre längtan att vi själv vill kunna göra något motsvarande. Precis. Så vi har en längtan. Ja. Och här är Martinus ju definierar samvetet som kampen mellan djuren inom oss och människan, det begynnande människan. Ja. Och egentligen, nu har vi pratat mycket samtal om polförvandlingen, den högsta elden. Mm. Då kan man också uttrycka det på ett annat sätt. Att det är kampen mellan min primära pols egoistiska behovstillfredsställelse, självbevarelsedrift, maktbegär och allt detta. Och sen den mänskliga sidan, den sekundära polens högre och högre moral, allt eftersom den utvecklas. Mm. Så det är denna konflikt, ständiga konflikt vi lever i. Mm. Och det är ju en intressant, positiv bild av samvetet. Ja, ja, samvetet har ju utvecklats. Långt tillbaka hade vi ju inget samvete. Nej. På det sättet som vi tänker oss nu, i den här tiden som vi lever där. Förut var det helt i sin ordning att slå ihjäl fiender och så vidare. Ja, det var ju vardagen för att det var de förutsättningar vi levde under då. Och man blev hyllad då? Ja, det finns ju hjälteideal och alla de här Valhall och alla de här gudarna till exempel. Som hederskultur, hederform. Precis. Som inte så länge sedan vi har haft här också. Nej, det måste vi komma ihåg. Precis. Så det undergår ju en utvecklingsprocess precis som allting annat. Och nu har vi blivit betydligt känsligare än bara för ett par hundra år sedan, törs jag säga, på många områden. Vi tar större hänsyn och det är svårare att göra saker som... Man ser utveckling inom sjukvård. Ja. Hur tar vi hand om de svagaste? Det är en bra parameter. Ja, det är det. Alltså sjuka, gamla, hjälplösa, handikappade och så. Så det är ju ett kollektivt samvete samtidigt som det är ett individuellt samvete, men det är... visa på den utveckling som äger rum hela tiden. Men den här symbolen är ju intressant som visar just tankeklimatet. Och då tänkte jag ju att just den här självdyrkan, arrogans, högmod, allt vad han kallar den. Och att den kulminerar, men är i avtagande på de två utvecklingssteg där vi som mänsklighet befinner oss. Och varför är det under avtagande? Ja, det är ju som sagt tack vare de sekundära polernas växt inom oss. Mm. Den feminina i mannen, maskulina i kvinnan. Mm. Så det är spännande fält här med detta med högmod. Ja. Och Martinus, en av de mindre böckerna, små böckerna, som heter Vägen till invigning, som ju också finns på svenska med samma titel.
Och det finns tre artiklar i den. Den första, vägen till invigning, omkring mina kosmiska analyser och gåvoprincip. Och alla de tre artiklarna handlar egentligen om, upplever jag, det tankeklimat som jag själv känner så starkt att där har vi verkligen något att jobba med. Mm. Hur är det med de sju dödssynderna? Ja, du kan precis. Ja, jo, de är intressanta, för de har ju varit liksom vägledande, så moraliska, ja, riktmärken för vad vi inte ska göra. Exakt, och högmodet, var, ligger det inte som lite speciellt? Eller? Ja, det är ju en av de mer framträdande. Tunga. Ja, precis. Så den följer oss så långt upp i utvecklingen. Den följer oss faktiskt ända upp i utvecklingssteg 29. Ja. Har vi rester kvar av den här? Så att, ja, det är någonting som vi får brottas med ett bra tag till. Det, och det som är ju så intressant med högmodet, det är att den i sin natur är dold för oss. Mm. Alltså det ligger i högmodets natur att vara självförnekande till sitt högmod. Mm. Ju mer högmodiga vi är, på, jag vill säga, i det kulminerande högmodet och självdyrkan och så vidare, då vill vi förneka detta. Vi har vår rätt till att vara som vi är. Alltså vi har maktbegär. Mm. Alltså vi växer ur djurriket med den här självhävdelse, självbevarelsedriften. Som tillåter oss att behandla andra som vi vill. Mm. Och det är ju det som utvecklar sig till, eller som är ett högmod från sin början egentligen. Så det, och därför ligger högmodet dolt i oss. Mm. Så därför är det en kniv, det är mycket lurigt. Ja, för den har ju burit oss fram under, det är liksom kamp och fokus på sig själv. Och ja. Man bygger upp en självbild för att, som kanske inte stämmer den här som verkligheten i den här situationen. Nej. Men som bär den igenom svårigheter, ja, och livsepoker. Så att den har ju, det är ju tveeggat svärd kan man säga. Den har ju både för- och nackdelar. Ja. Fördelar är det ju väldigt starkt judiska mentala klimat. Men sen blir den ju bara besvärlig. Och till slut blir den ju löjlig. Ja. Man ser ju vissa, kejsarens nya vissa kläder. Politiker här som inte behöver gå in namnge, ja, som illustrerar det på ett, ja, på ett tydligt sätt. Va? Kan man ju säga, som är liksom en kulmination. Ja, och är, som Martinus han säger faktiskt också i artikeln, jag tror det är vägen till invigning, att det blir en naken vandring till slut. Du säger, ja, det blir löjligt för omgivningen. Ja. Det blir som kejsarens nya kläder. Han hänvisar faktiskt till H.C. Andersen, ja, och kejsarens nya kläder. Ja. Men, och här, jag upplever faktiskt mycket att vår process nu, och om man går tillbaka till 60-70-tal, när hela den här självhjälpsvågen kom och terapi började bli vardags gods, alltså för vanliga människor. Tidigare var psykologi och psykoanalys, det var liksom få förunnade, och det var dessutom löjlighetens skimmer över det kanske också. Men efterhand har det, allt det här ju blivit varmans ego. Och då vill jag gärna jämföra med till exempel tankeklimatet här innan, dräpande tankearter. Mm. Och då vet vi, ja, men en viktig ingrediens i det är ju tyngdenergin. Mm. Och det vill säga aggressiviteten, när den inte är tyglad som en kraft som är livgivande, kan åstadkomma något gott. Mm. Men det är någon kraft som blir destruktiv, det är det vi kallar aggression och egentligen irritation och frustration och kritik när det är... När det är bundna explosioner som man säger. Bundna, mer eller mindre bundna explosioner. Ja. Och då upplever jag, om man går tillbaka, då blir vi liksom medvetna om, då blir det liksom så här, ja men vi är aggressiva till vår natur. Mm. Och det är okej, okay, och så ska man leva ut det, och så ska man banka i kuddar och allt vad man skulle. Och så trodde man att man kom av med det. Ja. Alltså det var en medvetandegörande fas i den aggressiva sidan av oss. Den, och egoistiska sidan, man kopplar det också till självbevarelsedriften egentligen. Och det är klart de här sakerna går ju ihop. Och där upplever jag att nu står vi kanske inför
i en fas där vi ska bli mer medvetna om vårt eget högmod. För att kunna avveckla det. Alltså vad jag upplever, det har varit en mycket nyttig process med aggression. Att titta på aggression och se det som en drivkraft i mitt förståelse av mig själv och så vidare. Och jobba med det, och man pratar om alla möjliga saker. Vi ska samtala, kommunicera bättre, och vi ska inte slåss. Alltså det har fört mycket, mycket bra med sig. Och jag tror liksom vi behöver att titta på vårt högmod också. Mm. Tolkar jag det rätt om du menar du att vi inte ska längre underhålla det här? Det handlar inte om att banka buddar och så länge, slå och skrika och sådär. Utan mera iaktta dem, tillföra kanske andra energier. Ja. För att skapa en större balans, mera känslor, energi och intellektualitet och sådär. Exakt. För att få styr på det där. Exakt. Ja. Och det krävs en medvetandegörande process. Ja. Och för vi kommer inte av med aggressionerna genom att slå i de här kuddarna. Nej. Men vi blir kanske medvetna om någonting som finns inom oss som jag kan försöka ta hand om i mitt eget medvetande. Mm. Och med karmalag, med förlåtelse, alltså med de här, och nu säger jag inte att man ska tro att man bara kan förlåta någonting stort och hemskt bara för att man har läst Bibeln eller Martinus, att det är målet. Det är långa processer som krävs ju i det inre arbetet. Men aggressionerna, om jag börjar förstå deras funktion, att det inte är så behagligt, då kan jag istället för att lägga det ut mot de andra, kan jag göra det till mitt eget transformationsarbete och börja granska vad är det i mig som gör att jag blir irriterad i de och de situationer, frustrerad och sur på den och den och den. Ja. Så det blir ett medvetandegörande projekt. Det är ett detektivarbete, och i botten ligger då en förståelse för en högre mening, eller hur? En utvecklingsprocess. För annars så blir det ju svårt liksom att kunna motivera det. Man måste förstå den kosmiska utvecklingsprocessen. Så att man verkligen förstår hur det går till. Och sen måste det finnas någonting mycket centralt som Martinus pratade om i avsnittet i Livets bok 1, intoleranskapitlet, som är fantastiskt kosmiskt, psykologiskt kapitel faktiskt. Mm. Det han pratar om, och intolerans hör ju till där. Ja, det gör det. Men visst kan man komma ur sin intolerans, men något krävs. Att man har lust till att komma. Man måste vara så trött på det. Man måste vara mätt. Det kommer man till någonting annat också, som man kallar för den längst levande avgrunden. Just. Där man alltså helt enkelt handlar om att dyka sig själv. Ja. Och det är precis det som är enpålighet och inveckling, som vi var inne på tidigare avsnitt. Att högsta eldens fas i början av språkhetshoppet är just det, att man ska bli förälskad i materien. Ja. Man ska liksom leva ut allt det här. Ja. Det är ett fullt naturligt utvecklingssteg, en utvecklingsfas. Men det innehåller ju ingen högre substans. Nej. Det finns ju ingenting djupare i det. Det måste ju till någonting annat bakom. Livet. Ja, livet själv. Livet själv måste till. Och innan man har hittat det, då tror jag det här sökandet, eller det här klamrandet efter materien fortsätter. Ja. Man måste ju komma till en viss typ av mättnad. Intressant du nämner det här, den längst levande avguden. För jag tycker en av Martinus tuffaste analyser, det är faktiskt när han går in och analyserar kristendomen som de uttrycken får den religiösa formen av kristendomen, så att säga. Det är mycket trosbaserat. Där Martinus faktiskt gör en analys som just visar detta med att när man dyrkar den gud i min församling, i min religion, vilken det nu måste vara, det kan vara islam och det kan vara kristendom och så vidare, då dyrkar man egentligen sig själv. Man dyrkar tron på att jag är utvald inför den guden jag nu dyrkar. Och dyrkar mig själv mer än de andra som tillhör andra som inte är utvalda. Så jag dyrkar min egen utvaldhet. Och det är just som du säger, han använder uttrycket den längst levande avguden. Men förälskar sig själv egentligen, eller hur? Och då ska man lyssna på, nu när vi associerar lite här, Kjell Höglunds Desertören, eller hur? Mm.
som ju kommer fram till, ja men herregud, det var jag. Mm, precis. Det var jag. Det är jag det hela handlar om. Ja. Och där upplever jag att bli medveten om sitt högmod. Ja, men egentligen, varenda gång jag har negativ kritik, då sätter jag mig över. Alltså indirekt säger jag, ja men så det skulle jag inte kunna göra. Jag är lite bättre. Mm. Ja, där har vi något. Mm. Och alltså, egentligen, ja, det är så mycket som vi kan stoppa in i högmodsboxen i vårt inre. Och det är inte alltid vi vill se. Och jag har själv haft saker som jag har gått med i flera år. Mm. Synpunkter jag har haft på saker och ting. Mm. Som jag har rättat mig över. Och det har tagit åratal. Även om jag vet det är någonting här inne som rättar mig. Det är inte för, det är där ute. Mm. Och det är ju det, karmalogiken. Mm. Det är livet i spegel. Jag vet att du har pratat om också det som jag tycker är jätteintressant. Det här sätter fokus på det här också. Kanske på slutfasen av den här högmodsperioden. Det vill säga att man upplever inte att man duger. Ja. Man dömer sig själv. Ja. Alltså för Gud och hela den gudomliga världen så är man ju precis som man ska vara hela tiden. Ja. Man är ju omhuldad och buren genom hela det här. Ja. Men man sätter sig på sätt och vis då över till doms över Gud. Men ja, det vill jag inte. Och det där är en självanklagelse och det kan ju leda till faktiskt ordentlig psykisk sjukdom och depressioner. Man får ett väldigt begränsat liv och man svartsyn och sådär. Och det är klart att när man är i detta, alltså vi vill ofta legitimera vårt högmod och kalla det något annat. Mm. Alltså i det att vi döljer det som högmod, det är mitt problem, jag har ett högmodsproblem här. Mm. Så kallar vi saker och ting något annat. Och då tycker jag också att det är viktigt, och det här, jag menar, vi gör det allihopa hela tiden, så det är ju ingen... det är steg på vägen, men se, varför hamnar vi i de här situationerna och känner oss värdelösa? Om vi ser tillbaka i vår historia, men då har vi just uttryckt vår högmod till att ta självkänslan från andra. Mm. Och då kanske vi skördar också att råka ut för situationer där vi själva upplever vad betyder det att fråntagit sin självkänsla. Så man ser ibland sitt mindre värde eller sin depression eller sådana, som en sak i sig själv. Mm. Men allting har en orsak där vi själva är den främsta skaparen, vet vi. Och här gäller det att vara kärleksfull mot sig själv i detta betraktande. Mm. Och just inse... Ja, jag menar, det här det kan vara långa, långa processer. Mm. Fler livsprocesser. Men för mig själv har det alltid varit... Och där jobbar vi så olika med oss själva. Vissa går känslovägar, andra går mer mentala vägar. Jag får mycket hjälp av den djupa förståelse jag upplever. Jag får, ja, men jag kan inte säga nej till karmalagen. Alltså jag måste inse att det här elementära, att livet speglar mig. Mm. Att det är jag som har problemet. Mm. Alltså inom Course in Miracles så säger de, du är aldrig arg av den anledningen du tror. Mm. För vi tror vi är arga för att de är dumma och gör några dumma saker. Nej, vi är arga för att det finns någonting inom mig som jag egentligen inte riktigt har accepterat och sett och försonats med. Och så vidare. Just det. Så det här med att komma till ödmjukheten. Tiden rinner ut, men jag tänkte den här nummer 14, här nästa kärlekens begynnande kapacitet, tror jag. Eller förmågan, den är ju på något sätt vis räddningen i mångt och mycket. Parallellt med att de här juriska sidorna avtar så tillträder en ny möjlighet att kunna se lite mindre centrerat på sig själv. Och faktiskt börja bli så många. Det försonliga. Ja. Inför oss själva och våra problematiker. Vi inte är så bra som vi skulle vilja vara när det kommer. Ja, precis. Så det är, kärleken. Den sekundära polens utveckling. Och det är det som hjälper oss. Ja. I alla lägen. Ja, så är det.
Ska vi nöja oss med det, Solberg? Det tycker jag. Ja, tack ska du ha. Tack.